Colombia. A little bit of Monica in my life. A little bit of Monica. Han kunde göra 2-1. Målskytt nummer 90, Jakob Hedenström. Assisteras av nummer 80, Oliver Kenter, och nummer 10, Rickard Nilsson Salin. Tid för målet 12.55. Thank you.
Almtuna gör 3-1, målskytt nummer 10, Rickard Nilsson Salin. Assisterad av 17, Max Mattsson. Tid för målet, 17.34.